Kullamannen 100 miles. 2024 gjorde jag ett första försök. Men tvingades bryta efter ungefär 100 kilometer. 2025 försökte jag igen. Och kom hela vägen till målet i Båstad. Men det var det jobbigaste jag någonsin gjort. Det var loppet som knäckte mig både fysiskt och mentalt. Och jag svor att jag aldrig skulle göra det igen. Så varför har jag då anmält mig till Kullamannen 100 miles 2026? Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. Och innan jag kommer in på varför jag anmält mig till Kullamannen 100 miles 2026 så tänkte jag prata lite om varför jag inte borde anmält mig. Första punkten är fysisk smärta och återhämtning. Det utsätter kroppen för en stor påfrestning med sådana här lopp, och även den extrema träning man gör innan bryter ner kroppen till viss del, så är det. Det tar tid att komma tillbaka efteråt, och man måste vara noga med ganska många delar i sin träning för att hålla kroppen i trim och hålla sig skadefri under en sån här både träningsperiod och även under lopp. Och det är många delar man måste göra rätt. Det är mycket träning, man måste även hålla ordning på styrketräning och andra delar än bara själva löpningen för att se till att hålla sig frisk. Det är mycket rörlighet och hålla kroppen smidig och stark och bra. Det är också lätt hänt att slarva och skada sig i onödan. Men det är inte bara fysisk smärta och fysiskt jobbigt att träna och springa sådana här lopp, men även mentalt utmattande. Och det gäller både loppet och träningen där med, att man har långa perioder av där man tycker det går segt och man kör bara samma träning om och om igen, och det är jobbigt. Och man har även stora perioder där man tvivlar på sig själv. Kommer jag klara det här och går det och så vidare. Så loppet är ju lite en koncentration av den träning man har gjort innan. Så att även under träningen så kommer de här perioderna där man tycker att det är superjobbigt. Och man tvivlar ständigt på, har jag gjort rätt val i min träning och kommer jag klara av det här loppet och den här tuffa utmaningen som det innebär. Och det är mentalt påfrestande och jobbigt. Och jag är även så att jag lägger upp min träning själv. Jag har ingen coach eller hjälp med det, så jag har liksom ingen att bolla med i de fallen. Det lägger ännu mer press på mig och lätt att börja tvivla på min egen förmåga att göra upp träningsprogram. Och sen när man ser att det inte alltid blir effekt framåt. Och man ser ju inte effekt hela tiden i ett sånt här träningsprogram, utan delar är ju lågintensivt, och det är även att man måste lägga in vila och sånt där. Där det är lätt att börja tvivla på sig själv när man vilar och tror att bryter jag ner mig nu, gör jag rätt, har jag rätt upplägg och så vidare. Tredje punkten är tidsåtgång och privatliv. Det tar lång tid träningsmässigt, det är mycket träning som ska in, många långa löppass, det är mycket styrketräning och rörlighetsövningar utöver löppassen. Man offrar mycket socialt umgänge. Det finns tillfällen man måste säga nej till saker och ting annat som kommer i vägen för träningen, och träningen måste få ta en viss plats. Träningen tar även tid från umgänget med familjen. Man får försaka en del andra hobbys som man kanske har och så här. Så träningen tar mycket tid, och man riskerar även att ses som lite udda och lite av en kuf när man håller på med så här mycket träning, för det blir väldigt fokus på det, och folk undrar hur mycket man tränar varje vecka och hur mycket tid man lägger på det och så där, och man kan ses som lite udda. Det kommer även med en viss kostnad rent ekonomiskt med sådana här lopp. Jag har tur som bor så pass nära Båstad. Jag har mindre än 10 mil dit, så att jag behöver inte boka något boende och sådär. Så sätt kommer jag undan lite billigare. Men man har ändå en startavgift på nästan 3 000 kronor. Och till det tillkommer sen alla gels och energi och sånt man äter både under loppet och under träning. Man behöver ju träna med de saker man använder på loppen. Och det är inte gratis på något sätt. Sen tillkommer även utrustning och sånt. Det kanske utrustning man skulle ha haft annars med. Men viss utrustning blir ju dedikerad till loppet, och man sliter på skor, och det är västar och det är kläder och det är regnkläder och annat man måste ha. Det finns en viss kostnad kopplat till det här. Det är inte en gratis sport, även om den inte behöver vara jättedyr. Men det är också så att en billig hobby är ingen riktig hobby, så att prylarna gör löparen. Även souvenirer från loppet och så kostar ju en del. Det är ju naturligtvis frivilligt om man vill köpa det, men man vill gärna ha någon liten grej från att man har sprungit det. Visst, man får ringen när man har gått i mål, och vi fick även en ganska snygg kåsa som man fick ta med sig hem. Men man vill kanske ha en buff, och man vill ha en t-shirt, och man vill ha lite andra grejer. Det finns ganska mycket souvenirer runt omkring och tröjor och annat. De kostar ju också pengar. Den femte orsaken att inte anmäla sig är ju risken att bryta igen. Jag har mer att förlora än att vinna på att springa det en gång till. Jag har redan visat både för mig själv och för andra att jag klarar av det här loppet. Men jag valde ändå att anmäla mig en gång till. Och nu måste jag ut och springa. Varför vill jag då springa det här igen? Är det någon form av revansch, eller
något jag vill bevisa för mig själv? Är det känslan när man går i mål? Eller är det guldringen som lockar? Eller har jag helt enkelt en känsla av någon form av oavslutat uppdrag? Låt mig bryta ner det lite så får vi se om jag kan komma fram till vad det är. Det finns naturligtvis ett mått av revansch i det här. Inte minst mot mig själv. Och jag tror att jag kan bättre än så här. Framförallt mentalt. Jag vill inte låta den där rösten i huvudet som säger att du klarar inte av det här vinna. Utan jag vill komma till den punkten igen. Och där jag kan säga till den att nu får du vara tyst. Och nu ska jag springa vidare. Och jag vill knäcka den. Men även en viss revansch mot loppet. För loppet är upplagt för att knäcka en. Det finns en anledning till att det var över 50% DNF-rate på loppet. Och det är för att man gör banan svår. Man gör det mentalt svårt. Det är ständigt några backar till. Och hela tiden jobbigare än vad man tror att det ska vara. Du tror att du är nästan framme. Men du är inte alls så nära som du tror hela tiden. Där finns också en revansch. Jag vill visa att jag klarar av det här och jag kan göra det igen. Och jag vill visa att mig knäcker de inte så lätt. Och det handlar mest om att visa det för mig själv. Det handlar också om att hitta den bortre gränsen för vad jag klarar av. Och att utmana den gränsen. Jag söker inte efter komfort. Jag springer inte för att det ska vara lätt eller härligt. Utan poängen är att det ska vara svårt. Jag vill hitta den där gränsen där jag inte kan ta ett steg till. Men gör det ändå. Och sen kommer förbi den gränsen. Och bara kör på. Och ta med det sista mål. Och jag vill möta den känslan igen. Den som sa att det här klarar du aldrig av och du är inte bra nog för det här. Och så vill jag bevisa för både den och för mig själv att jag klarar av det här. Jag kan göra mer än vad ni tror. Och göra det som på ytan verkar omöjligt. Jag tror att det är viktigt att göra svåra saker. Och saker man är rädd för att göra. Och jag tror det får en att växa som människa. Och hjälper den att lära känna sig själv. Och skapa ett självförtroende. Och sen är ringen och en eventuellt guldring i framtiden en bonus till det. Den är naturligtvis jättetrevlig. Men den är egentligen bara en souvenir från en prestation. Och ett minne av den känslan av att klara av någonting som är fruktansvärt svårt. Man har övervunnit elementen, men framförallt sig själv och sin egen mentala spärr för vad man tror att gränsen går. Och min förhoppning är ju att det ska bli lättare nu när jag försöker få det 3:e gången. Eftersom jag lärt mig så mycket från mina tidigare, både det första försöket och andra gången när jag faktiskt lyckades. Men det finns ju inga garantier för att det faktiskt kommer bli lättare. Det kan finnas både inre och yttre omständigheter som påverkar. Man kan ha en sämre dag. Det kan vara sämre väder. Svårt att tänka mig att det blir bättre väder nästa år. Men jag har haft tur med vädret hittills. Ta i trä, men vi får da hoppas. Så vad är då planen inför Kullamannen 100 miles 2026? Mer mental träning. Jag vet inte hur det ska gå till än. Jag behöver läsa på mer om hur man ska träna det mentala. Men jag har lite tankar och idéer. Jag kommer även som vanligt försöka köra mer styrketräning. Det är någonting jag alltid strävar efter och någonting där jag hela tiden legat lite efter mot vad jag borde göra. Jag kommer även fortsätta köra en hel del loppspecifik träning. Och kanske ännu mer nu när jag vet mer om vad det innebär att springa och komma igenom Kullamannen och vad som krävs av mig för att göra det. Och den här träningen kommer ske både som nu ute på träningsspåret för mig själv, men även på de lopp jag kommer att anmäla mig till under 2026. Så det finns gott om planer och idéer för vad jag ska göra. Så nu börjar en slags revansch, både mot mina inre demoner och mot Kullamannen. Och jag kommer dokumentera både mina träningar, mina förberedelser och mina lopp under året. Och vill du hänga med på den resan så glöm inte prenumerera. Och vill du se mer av mig i framtiden så tryck på gilla-knappen. Det betyder jättemycket för mig med alla som prenumererar och alla som gillar mina filmer. Och det gör det mycket roligare att gå ut och göra de här filmerna. Och kommentera gärna om du tycker att jag är en komplett idiot. Eller om du håller med mig till fullo. Och de två sakerna behöver ju inte utesluta varandra. Så ska jag ta och springa hem. Så ses vi nästa. Hej då!